Fifth Generation i färgen Starlight. Så här har vi det klassiska Hello. Så tänkte jag att jag skulle jämföra min nuvarande iPhone. Nu, okej, det var inte klart. Hej och välkommen till den här videon. I denna videon, som ni kan se i titeln, ska jag unbox ny iPad. Alltså jag är så otroligt taggad på denna videon. Idag är det julafton, jag spelar in detta på julaftonskvällen. Klockan är 22:26 på julaftonskvällen. Så jag är så otroligt trött. Som ni kan förstå då så är detta en julklapp. Jag fick det från min farmor och farfar. Jag vet att ni kollar på detta, så tack så jättemycket för denna. Ni vet hur mycket jag ville ha denna. Men nu börjar vi med unboxing. iPaden som jag har här är iPad Air 5th Generation i färgen Starlight med 64 GB. Den har redan öppnat sig lite här, men jag ska öppna den helt på hållet nu. Okej, här har vi iPaden. Här är den med plast runt, så. And here it is. Jag ville ha en iPad i guldfärg. Tyvärr så har inte Apple det nu för tiden. Vilket är väldigt tråkigt, för jag tycker just i iPad så tycker jag det är väldigt fint. Men detta var så närmast det guld jag kunde komma. I verkligheten skulle jag säga att den är lite blandat silver och guld. Skulle säga kameran ser den väldigt silver, men jag skulle säga blandat silver och guld. Som sagt så är det iPad Air, så det har en kamera. Jag fattar inte varför man ska ha två kameror i en iPad. Så här har vi då iPaden. Och här i boxen har vi instruktioner. Och sedan en laddare. Och det är USB-C till USB-C. Och då en USB-C-adapter som man inte får i telefonen. Nu tar vi och startar den, tycker jag. Se om den funkar. Apple-loggan kom på. Så här har vi det klassiska hello på alla de olika språken. Så ta och swipar upp. Och här har jag då vilket språk jag vill ha det. Och överst är svenska. Men på mina enheter så har jag engelska. Så jag tar inte det språket. English. Tyska, nej ryska tror jag råkar klicka på. Och alltid, jag vet inte om ni har tänkt på det, men alltid när man sätter upp en ny enhet så kommer längst där upp Germany. Den ser ju min location typ och säger att jag är i Germany, men det är inte så. Så jag scrollar ner tills jag ser Sweden. Här, Sweden. Nu ser ju inte ni särskilt bra, men jag har klickat in på Sweden. Quick start. Här kommer vi fram till nu. Bring your current iPhone or iPad near this iPad to sign in and set up. Nu kom det upp här på min telefon i och med att den var på. Så att jag klickar på continue med min telefon. Här står det waiting for iPhone. Det är, om ni kan se, den där jag ska läsa av med min telefon som jag har här. Så jag ska ta och göra det. Finish on the new iPad. Står det på min telefon. Nu, enter passcode of your iPhone. Står det på iPaden. Så jag skriver in mitt lösenord. Nu står det att det ska ta några minuter.
to activate your iPad. Men medan detta står så kommer det komma upp lite olika grejer som man behöver för att sätta upp en ny enhet. Jag har sett så många unboxing nu för tiden så att I know this. Touch-ID. Ah, det där! Jag har alltid undrat vad touch-ID är. Här uppe vid avstängningsknappen så har de touch-ID. Nu står det add another fingerprint. Så nu så har jag kvar, har jag fått den här loggan igen med touch-ID. Så nu ska jag lägga till ett annat finger. Terms and conditions agree. Okej, nu ska vi se vad som står. Make this your new iPad. Here is everything set up. You up as you had it on your iPad. Ah, så jag får det som jag har på min iPad. Continue, tar jag där då. Okej, så nu har jag fått upp en software update. Så redan behöver det en ny update. Det är iOS 16.2. Och jag för att, ja, ska jag klicka så. Klickar bara download and install. Det var den enda option också. Jag kunde inte välja något annat. Så nu måste den här tyvärr uppdateras. Den hade väl en för gammal uppdatering för att användas. Så att ja, nu ska vi låta den här uppdatera. Så kommer jag tillbaka sen. Men jag tänkte mer sen uppdaterar. Den håller just nu på att förbereda uppdateringen. Så tänkte jag att jag skulle jämföra min nuvarande iPad med den jag har idag. Så att här har vi min nuvarande iPad. Okej, så här har vi då iPaden. Är bredvid varandra, den nya, den gamla. Så detta är då framsidan. På denna så är det en hemknapp här. Den är svart som man ser i knapp, men det är hemknapp på denna. Ingen hemknapp på denna. Och här har vi baksidan. Denna är i Space Gray. Färgen och denna då i Starlight. Detta är skillnaden. Kameran på denna är ju en liten fjort. Så jämför man med denna. Ja, som ni kan se, stor skillnad på iPaden. Jag har tyvärr inte köpt ett fodral till den nya iPaden än. I och med att jag inte visste att jag skulle få den. Så det får ni vänta med att se i någon senare video när jag har köpt det. Jag kommer ju självklart att köpa det direkt. För att det jag tycker är väldigt opraktiskt med just en iPad och inte ha ett liksom fodral. Jag kallar detta för fodral. Inget skal, utan detta är liksom fodral och det är precis det jag vill ha. Dock tror jag inte jag kommer hitta ett så bra fodral som detta som jag liksom verkligen älskar. Alltså det finns ju en anledning till varför jag inte köpt nytt. Nu ska jag vänta tills den uppdaterar klart, så hörs vi när det händer. Okej, nu tror jag iPhone är klar. Den kom precis till detta igen. Så, let's see. Det är så svårt, jag vet inte vad jag ska hålla iPaden. Jag ska dra upp så här. Okej, jag ska slå in koden. Okej. Nu, okej, det var inte klart. Åh, jag tänkte att det var klart. Nu håller du på och restore from iCloud. Och ja, den räknar ut hur lång tid det ska vara kvar. Jag har glömt att säga att jag hoppas att ni har haft en underbar jul. Och haft det fint som det ska vara under jul. Och jag hoppas att ni var friska under julen också. Nu kom denna upp ännu en gång. Då ska jag swipa upp och skriva in koden igen. Restore completed. Okej, okay, let's see. Improve Siri. Jag vill inte att den share audio recordings. Det vill jag inte. Welcome to iPad. Get started. Ah! Som ni kan se, samma bakgrund, samma appar, samma widgets. Allting bara följs av. Så alla appar jag har på min iPad, all bakgrunden, allting, ordningen, det följs över från hur det ser ut på den till denna. Så superbra. Alltså det är, Apple har verkligen hittat sina nya sätt hur man ska göra för att det ska vara så enkelt som möjligt när man köper en ny enhet. Nu kommer ju också här så är det GarageBand,
någon freeform, aldrig hört talas om, Pages, Number, Keynote, iMovie. Här kommer också sådana appar som är standardappar för Apple som jag inte använder. Som jag inte har nedladdat på min iPad. Men så kommer det, man får ny. Så att de kom in fast jag tar på det, min nuvarande iPad. Nu som ni kan ha sett så har jag startat upp denna. Den funkar. Apparna håller på att installeras. Och den är igång. Så det betyder att denna videon också är slut här. Det blev en lite kortare eller rörigare video än vad jag brukar ha. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Som sagt, hoppas att ni har haft en jättefin jul.